Ja, men det får vi göra. Ja, jag har köpt en sån jobb. Du känner lite. Ja, du har köpt det färdigt? Ja, jag är en sån chock. Här ska jag och det går. We'll be right back.
lite bättre sa jag. Han stod ju liksom på. Vi ska åka nu. Vet du vad fint det var? Vad var det? Var det? Jag sitter i ligan. Jaha, vi har fått lite glass. Ja. Ska du ha med? Jag kommer att köra med dig två. Ja. Men inte så det kommer ändå en annan. Det hade varit en annan. Det var Kams. Jag var från Kams. Ja, var det en kund? Ja, det är... Ja, han klarar sig för sin anställning. Jaha. Jag får vara där också. Jag har säkert hittat.